Ja, vart har vi hamnat den här gången då? Kan ni se det på de vackra byggnaderna i bakgrunden? Det är nämligen Paris. Yes. Och den första videon härifrån så kommer vi strosa runt lite. Vi kommer titta lite på Triumfbågen. Och sen vacker promenadgata. Det virtuella. Ja, sen hamnar vi på kanske några parker. Då får du titta så får ni se och hitta på. Nu sitter vi här vid en riktigt svår traditionell här. Ja, en D4. Ja, man kan ju säga att den var ganska svår faktiskt. Den var väl kamouflerad. Jag kan inte visa exakt var den sitter. Men det här är delen av gumman. Men även fortsätt titta så får ni se vad vi hittar på den här promenaden. Vi ska logga en virtuell och så ska vi gå upp i Triumfbågen. Det blir riktigt nice här. Så häng på. Snyggt. Här ska man ta kort på sig själv med den Unknown Soldier gravplatsen. Under Triumfbågen. Vi får väga upp till Triumfbågen. Nu är det nära. 10 trappsteg kvar. Oj jävlar. Kolla kyrkan där borta. Nu är vi uppe på Triumfbågen. Det var lite kämpigt faktiskt. Den byggdes för att hedra soldaterna som stupade under Napoleons krig. Mäktig upplevelse. Helt oskyldig, jag sitter jag här på Paris gator och pillar under en skylt. Jag kan inte hitta något där. Jaha, det är 6 minuter kvar. Nej, jag hittar inget där. Det var vår första traditionella. Med Triumfbågen i bakgrunden. Riktigt nice. På fin gatorna här i Paris. Här ligger affärer som Hugo Boss och Dior, Pandora. Här är så många fina gator. Nu ska vi se om jag får tillbaka en plats upp när de tittar på mig. Det var träd nummer 2 här i Paris. En liten plastburk med en spindel i. Även den ligger på den här huvudgatan. Jag är jättedålig på franska. Vad heter den? Champs-Élysées. Ja, vad bra det. Ja. Vi fortsätter strosa runt lite och kolla lite hur det ser ut här. Vi får se vart vi hamnar. Träd nummer 3.
Men vi kommer fram till en virtuell. En stor skulptur av tulpaner. Den är 13 meter hög och man ska ta kort på sig själv tillsammans med de här tulpanerna. Eller så kan man rita en teckning och ta kort på den teckningen tillsammans med tulpanerna. Då gör man lite som man vill. Jag valde att ta den här bilden. Visst var den fin? Ja, den var lite fantasifull. Var ska vi gå nu? Vet inte. Nej, men vi går väl däråt. Nu har vi kommit fram till en virtuell i Park Monceau. Här ska man ta kort på sig själv på den här bron tillsammans med det här stora trädet som är bakgrunden. Det här verkar vara en livfull park med en liten karusell, lekpark. Folk springer och promenerar, rastar hunden, matar fåglarna. Jag tänker att vi avslutar den här vloggen här nu med den här promenaden. Men gör så att ni promenerar på kanalen och så missar ni inte nästa video från Paris. Då kommer det komma från klassiken Eiffeltornet. Så jag tackar för den här gången, så hörs vi snart igen. Hej då!